Ja, det ringer såklart. Det är någon som ska få den som present. Kanske. Nu har vi alla tre lådorna. Det är en gamingdata här också. Ja, men det är klart då. Men det är fan Ferrari-fälgar på det. Satt. Jag hämtar kudde lite. Kuk. MX5 barnhem. Varsågod och god jul. Hallå. Hallå. Fan. Gatebil idag har ni. Ni ser vad det är för väder, va? Jag alltså, har regnjacka på mig. Helt underbart väder har vi. Ser ni vad trevligt? Ja, vad mysigt. Sista gatebil för i år. Då ser det ut så här. Det är fredag idag. Vi hoppas såklart att det är lite bättre väder imorgon. Vi har precis kommit hit nu och ställt bilen. Pissväder är det. Jag har lyckats köra med kuben till gatebil. Ni som har följt mig har ju sett att jag har jättejobbiga problem med kuben. Och jag har fortfarande inte löst det. Idag har jag faktiskt fått hem ny solenoid och en ny mappsensor. Du inte rörat? Nej, det börjar tjuta som fan. Ja, redan. Gatbil har precis börjat. Så har du färdig. Nej, så jag har faktiskt fått hem det idag. Så jag funderar faktiskt på, om det är uppehåll imorgon, så funderar jag faktiskt på att ställa mig här på gatbil och mecka. För det går så snabbt att byta och jag tänker att då kanske jag har en felfri bil på vägen hem. Alla andra står ju mycket här så. Ja, precis. Du bara, har ju all hjälp du kan få här liksom. Ja, ja. Har jag något verktyg att fatta så finns det garanterat här i alla fall. Nej, så är det uppehåll imorgon så ställer vi oss och mecka på gatbil. Det tycker jag låter som en plan. Så får ni liksom se det i en annan film sen, hur det gick med det. Ja, eftersom att det är så jävla regnigt så tänker vi att vi filmar inte så mycket idag. Utan vi kommer att filma lite. Men vi kommer inte filma med denna kameran. Men vi har skaffat, jag har skaffat GoPro Hero 13. Jag har haft ett GoPro 5 nu i typ 6-7 år tror jag. Ja, dags för att levla upp lite. Ja, det var faktiskt det. Så jag beställde faktiskt en Hero 13 som kom nu i dagarna. Med en sån här pinne som du kan räcka på. Det sitter inbyggt batteri. Och vi fick Creator Kit eller vad heter det? Creator Kit, ja. Vi fick lampa, vi fick mic och lite sånt. Så jag tänkte att vi hoppar över till GoPro. Så blir det liksom den första filmen ni kommer se med den. Så är det skit så får ni ju säga det, men vi vet inget annat för jag har inte kollat på datorn eller någonting hur det ser ut. Jag har bara precis testat den. Så detta är första gången vi testar den på riktigt. Men den är lite mer vattentålig, den är lite smidigare att stoppa undan om det regnar för mycket. Så vi tar med oss den och så går vi ut och bara checkar läget. Det blir kanske 5-10 minuter film från idag och sen fortsätter vi imorgon. Så vi hoppar över till GoPro. Så, första filmen. Första sekunderna med denna kameran. Låter det skit eller låter det? Jag har ingen aning. Men den är smidig och mäter så här. Väldigt bra stabilitet i den är det. Tjena. Så nu ska vi gå och fixa vårt sånt här mediamöte. Så vi får våra såna här viktiga västar som vi ska ha. Tja! Tja! Det är bra, själv med. Skönt. Gött väder är det. Det var Victor ju. Det var länge sedan. Här har vi Macke. Åh, putsa! Hej! Hej! Hur är läget? Det är bra! Det är så här fint väder igen, detta gatorbil också. Det börjar bli tradition nu. Fantastiskt! Ja. Kolla, här har vi... Hej! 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 Vad tycker du om min nya söta kamera? Mycket fint! Hero 13 GoPro. Första gången jag testar och filmar med den. Ja, det verkar funka. Jag fastnar i alla fall. Ja. Och så är det sån lampa och grejer med. Det ser jävla fint. Ja, det är bra för att se den där. Ja. Vad ska ni göra ikväll? Vad ska ni göra ikväll? Nej. Vi skulle ju ha lite... Ah, vad gör man då? Ja, den som kommer längst eller? Yes. Eller närmast eller? Det var en kul grej. Fan vad roligt. Då skulle jag ju egentligen tagit med mig en jävla massa bilar hit. Exakt, exakt. Varför sa du inte det då? Nej, jag vet inte. Vi kom på lite sent. Ja, ja. Ja, men det är kul. Ja. Hur dags drar det igång då? Nej, det är ju... Jag kommer inte ihåg vad det är. Ja, jag har inte kommit.
nu går vi till mötet. Det där måste vi ju testa sen ju. Köra bil på bron. Det kan ju bli en rolig grej, tror jag. Nu går vi upp här uppe och så ska vi på möte. Kolla, om några år, om ni fortsätter supporta kanalen, så då kör vi denna med minikupen och så har vi såna utbyggda väggar på, som man skjuter ut. Fy fan vad kul. Nu ska vi gå och prata med Jack. Du dricker öl, ja. Det är klart. Jag har kört klart för idag. Ja, har du gått? Regnet såklart. Jag regnet såklart. Jävligt bra. Gjorde du det? Regndäcken på? Ja, jag älskar ju regn, så att. Gör du det? Ja, ja. Okay. Det är det bästa som finns. Ja. Är det skönt att ha blivit av med BB nu eller? Ja, lite så här, lite bland. Ja, men det är ändå alltså, fan, det var ju första BB man tog här. Så. Ja, det är kul. Men den har varit borta förut, så den kanske kommer tillbaka. Ja, det vet man. Jag har ju en kvar. Ja, just det, just det. Den ska du ha kvar ett tag då. Ja, men fan vilken sjölirare han var. Ja, han är skit, men Norling är skit på. Ja, och så hans polare, han bara, ja, men kan du swisha nu då, så vi kan åka hem? Ja. Jag provkör på vägen här. Ja, nej, men han är skitbra. Han har kört banracing sedan han var 12-13. Ja. Han är skitbra. Ja, men han var ju riktig bilnörd. Ja, nej, den kom till rätt person. Ja. Ja, men alltså den blir ju bra när man gör det. Ja, det blir den. Lite kjola och lite sänkning och lite sånt. Ja, det är skitbra. Det här var ju lite balj. I'm fucked up. Liten och söt, precis sånt som jag gillar. Konstiga små bilar. Det var lite balj. Faktiskt. Ja, jo. Fan vad söt alltså. Det var skitkul. Är det bara att ta? Är ni törstiga? Nej, det är vi alltid. Ja, men... är de goda då? Nu får du passa på att göra reklam. Det får du ju avgöra själv. Ja, det är så. Men vad finns det för några roliga då? Tyvärr har vi inte vår sjätte smak. Den är slut i lager. Ja, det är energi. Alltså det är red. Men vi har de här med oss. Mm. De här är 200 milligram koffein. Mm. De här är lite snällare. Okej. Det är 105 idag. Mm. Så det beror på hur mycket hjärtklappning ni vill ha här. Det här är mina favoriter. Då smakar vi dem. Men ta några burkar där och... Är det så? Ja, absolut. Kolla här. Och sen om ni är lite hungriga också. Fan vad schysst. Jätteschysst. Rides of Sweden. Yes. Vi bara in och kikar där. Ja, är det YouTube här också? Det är YouTube. Okej. Så det, nu ska vi testa. Men får jag säga, jag ser inte hela... Rides of Sweden. Yes. Okej, okay, ja, men den får... Jag har en konstig bil som står där nere med en Nissan Cube. Subscriba nu på Rides of Sweden. Ja, och så får ni in och spana in drickor och allt möjligt. Vi testar dem då. Tack så mycket. Ha det bra. Ja, nu vill vi testa dem här nu då. Och så måste ni kommentera vad ni tycker om ljud och bild nu. Är det liksom, går det att kolla på? Är det helt okej eller är det skit? Eller säg exakt vad ni tycker. Den här kommer vi använda ganska mycket när vi... Alltså åker runt och jag vloggar och lite sånt här. Jag kommer ha den när vi sätter den i bilen på olika medåkningar och sånt här också. Det ni ska testa den nu. Fucked up. Vattenmelon. Mm. Det brukar ju vara ett vinnande koncept. Mm. Det luktar vattenmelon i alla fall. Mm. Skål. Smakar. Mm. Vattenmelongodis. Mm. Somrig. Mm. En god drink på den eller något. Ja, den var god. Jävla god den var. Och så lite syrlig typ. Mm. Den kan... Jo, jävla. Jag skulle precis säga att den här kan inte vara sockerfri. Men det var den fan. Den är fan sockerfri. Mm. Det är inte alla som lyckas med att få till sån... Alltså naturligt söt smak. Även fast den är sockerfri. Den var fan... Den var faktiskt riktigt god. Mm, 1-10. Det där är fan en 8-9 i alla fall. Ja, 8. Ja. Mm. Den där, 9 fan. Ja, den där var fan riktigt jävla god. 9 får den med mig. Mm. Den där måste vi köpa hem. Ska vi in till Roadwear, kolla läget. Se vad de har för trevligt med sig. Hej, hej! Tjena! Tjena! Tjena, tjena! Ni har mycket varmare här inne. Ja, skönt. Ja, fan vad gett. Vilken jävla lyx. Fan, denna var ju fet. Skitkans nya. Den var ju riktigt fet. Åh, sådana är coola. Skulle ha haft på Cuba ju. Fan, är den så jävla coola. Jävlar vad kittad han är. 360-kamer. Hela vad har han? 4 stycken 360-kamer. Åh, jävlar. Det går ju inte att missa. Det går inte att missa någon vinkel i alla fall. Ska vi ha det så? Mm.
fan vad det måste vara jobbigt. Jag undrar med en massa pinnar på bilen överallt. Grodan, fryser aldrig du? Den dagen jag fryser. Det ser jättekallt ut. Den dagen jag fryser kan du börja bli orolig. Ja. Då är det kallt. Men du får flytta upp till Norrland på riktigt. Nej, det behövs inte. Nej, okej. Okay. Kolla här, nu ska Dinesh hoppa. Dinesh köpte Red Bull-glas. Fan vad coola. Var hittar man dessa då? Om man vill ha, om det är någon som vill ha såna här, var hittar man dem? Westcoastmotorsport.se. In och kolla, jag lägger det här nere. Riktigt, riktigt coola. Nej, de här var skitballa. De är som en bok också. Riktigt coola. Gatebil, dag 2. Nu är väl klockan typ så här, ja, 11 snart. Vi har varit här sedan 9 i morse, men vi var för trötta för att filma då. Stått och putsat bil och käkat frukost och lite sånt. Så nu ska vi dra ett varv. Kolla läget, det är bättre väder idag i alla fall än så länge. Så vi får väl gå och kolla vad vi hittar för roliga folk och se vad vi ser för roliga bilar. Vi går upp mot depån nu och sen går vi ner till showgarden igen. Vi kommer vara 3 stycken lådor på jul idag. 2 BB och 1 kub. Så Tintin kommer med sen med sin BB. Så det blir kul. 3 stycken bredvid varandra. Så vi går och kollar, ser vad vi hittar. Vad ska vi göra idag? Frysa. Frysa? Det hoppas jag inte. Men vi har inte riktigt någon plan för det här gatubil. Faktiskt. Så jag vet inte. Det blev lite drifting idag tror jag. Lite drifting. Det skulle vara någon sån burnout-grej också. Vi kan väl gå samtidigt. De skulle ha någon sån burnout-grej också detta år. Kolla, någon som har precis börjat med wrapping. De har wrappat hela bilen i gladpack. Ja, varför inte? Undrar varför man gör så. Är det bara för att den ska regna in eller? För att den står under tak. Jag tror de har med det att göra, jag vet inte. Ja, men den står under tak. Ingen aning. Fråga. Någon i kommentarerna, kan ni förklara varför man wrappar hela bilen med gladpack? Jag har ingen aning. Någon ska få den som present, kan jag? Jag vet fan. Fint folk kommer sent, har jag hört. Det är dags att komma nu, Tintin. Nu har vi 3:e lådan på plats. Fint folk kommer sent, eller vad nu? Men hallå, du har ingen livery längre. Nej. Varför? Den åkte jag av, den livery kom inte. Jaha. Den har legat för länge i doktorn. Jaha, det är dåligt. Ja, så är det ibland. Okej då. Du hittar oss där nere, eller? Jag ska parkera bredvid där. Så vi kommer ner där sen då. Det var inte mig du ville ta på. Nej, jag är typ på hunden. Har du sett klockan här? Nej, vad har du på ryggen? Ah, kolla, street food på ryggen. Fan, du är ju kittad ju. Hej. Hej. Söt du är. Och så snarkar du lite med. Snarkar jag? Ja. Ja, du ska vara på nätterna. Ja. Värre än farfar 97 år. Ja. Perfekt. Har lite jobbigt remhjul. Låda. Ja, det är spännaren eller remhjulet. Ja. Ja, men det funkar inte. Jag har tömt en hel flaska. Låda. Det hjälper inte. Ja, låda. Nej, det hjälper inte. Nu ska vi försöka kolla lite bilar. Men det väsnas ju som fan när man är på gatubil. Vi har ju myggorna av en anledning då, tänker jag. Jo, men det låter ju jättemycket ändå. Nu har vi alla 3 lådorna. Lite fy på Tintin där. Han har inte tvättat bilen. Tintin, för fan. Den är till salu med, förut. Om någon är sugen på att köpa. Det är den med. Nej, den är inte till salu. Den är absolut inte till salu. Lyssna, lyssna inte på henne. Det är världens bästa bil. Ja, det är det. Lisas S70. Spookies BMW. Nej. Nej, är det inte det? Nej, det är det inte ju. Den är där. Ja, han har 5-serie, va? Jo, han har 5-serie. Detta är en 3-serie. F11, ja. Mm. Det är 5-serie. Detta är 3-serie. Detta är 1-91. Nej, ah, fel mig. Vit BMW, vad fan. Ja, men de var schysst också. Mm. Audi. Audin som vi har sett innan. Fet. Kameleont. Som väl du har sett. Folie.
Ja, vi har ju det nyaste Xboxen som är lite, ser som en kub. Ja. Och i första Transformers så handlar den om en kub liksom. Ja. Det ser ungefär likadan ut som den är i Fixbox. Åh jävlar. Det är ju kul. Ja, den här måste ni kolla på någon gång om ni har chansen. Det är så jävla mycket detaljer överallt. Och du kommer bara med nya detaljer hela tiden ju. Och en till detalj. Jaha, en till detalj. Ja, det är inte bara med TV, man måste göra lite annat mål. Nej. Jaha, okej. Så vi har en liten gaming-data här också. Ja, men det är klart då. Oj, jävlar. Alltså, du kan flytta in i den andra när du vill egentligen. Nej, jag sov ju här i natt så. Ja, du gjorde det. Så ganska behagligt. Ja. Nej, så jag har den här gaming-datan så måste man ha både tangentbord och mus. Ja, det är klart. Ja, och så matchande också såklart. Ja, jävlar. Ja, jävlar vad kul. Sätter man ju mysmatta också. Ja. De har med här då. Ja, det där, ja. Sitter med cowboyband då. Också tema med bilen så. Allt är fan genomtänkt. Ja, en aning kan man säga. Ja, men är du färdig nu då eller? Nej, man blir färdig med projektet. Det är... mer klart kanske. Mm. Vad är nästa grej då? Det vet jag inte. Men det får vi se. Allt eftersom. Ja, det är en riktigt fet golf med trattar för gasare. Den har vi också kollat på någon gång innan. Den är riktigt schysst. Raggar trappar bak och så har den gula baklampor. Det var jävligt udda faktiskt. Kolla vad kul med gula baklamp. Ja, skitkult ju. Alltså, riktigt låg Saab. Den här kan ni spana in på TikTok. Ja, lite låg är den. Sitter luft på den här faktiskt. Och lite ballt. Långman, välkommen hit. Där var ut! Den är jävligt låg när man ser den live faktiskt. Riktigt kul. Är det något annat som Roadrunner kommer göra som är utöver? Det är en här. Intervjuerna och Youtube-besök. Det är lite skillnad, du. Lite ja, jävlar. Han går ju lite högre, ja, den gör det. Du kan ju ut och köra offroad, men ändå. Ja, den är asfet, är den. Riktigt kul. Ja, det är kaxigt. Grymt jobbat. Det var lite Audi. Jag tror det var han som skrev till mig på Snap att han skulle stå. Det var första gången fram på gatubil. Så det är kul. Kul att se. En luftad Audi med coola fälgar. Kolla. Han har ju fan Ferrari-fälgar på Audin. Det var ju kaxigt. Jävlar vad kul. Jo, kolla här. William Andersson. Då får ni in och följa. Det var ju jävligt kul. Här har vi en, vad är det, en Cressida eller vad är det? Nej, det där Cressida. Är... nej, men det är nog inte det va? Han har inte skrivit. Eller vad heter de här? Eller är det en gammal... jo, det är en Cresta är det. Nästan samma. Vad heter det, sa du? En Cresta, det är inte en Cresida utan en Cresta. Ha. Jag lär mig aldrig vad de här modellerna heter. Det kan ju vara de här gamla Crownen ser jag nästan ledarna ut med. Nu kommer alla Japan JDM-fans hata mig. Men typ i alla fall. Och så har han framflyttad oljekyl i fronten. Coolt. Så en riktigt fet Bel Air med utstickande kompressor ut genom huven. Fan vad ball. Den är inte billig den. Caddy med rotifrånföljare. Och där har vi Spookies BMW. Och så har vi den här E60 med massa kambo.
Fast jag tror han har gått ner lite i kammen nu. Ja, för, ja, det måste han fan ha gjort. Jag tror han hade mer kammer innan. Men det är fortfarande kul. Cool. Vad sa du? Fetaste E60. Den är grym, eller? Ja. Han har en anka. Ja? Han har en anka där. Ja, anka då? Och en bläckfisk. Eller vad heter det, eller? Är det dags för limbo? På. Nej, nu är du på. Ja, jag trycker. Ja, du är på nu. Ja, tack. Satt. Nu ska vi filma limbo. Ska de köra därifrån eller därifrån? Därifrån tror jag. Okay. Eller? Jag vet inte. Nu gick de. Det blir inget. Nu ser de pinnarna och gick istället. Jävligt bra! Har du bestämt dig nu, Sebbe? Ska det vara här nu? Nu är vi här. Ska vi bara ropa ut att vi börjar samla ihop? Kolla här. Oh, unreal. Det här är fina grejer. Mycket bra. Tack så mycket. Det är lugnt. Välkomna! Välkomna, välkomna, välkomna till Limbo. Det är ju alltid ett gött evenemang att göra när det är lite sol. Så att, tack för det. Det är skönt. Så jag som går inte. Du behöver inte oroa dig kanske. Det här är 30 blås. Jag ska nog gå Lisa. Nej, inte långt alls. Det är jävligt jobbigt ut för nacken det där. Det här blir emot. Det här blir emot. Det här blir emot. Det är taksänka. Nej, du. Det är bort en mycket nässe. Hem och säng, Spooky. Nu får du ta i om det här ska gå. Det är takbågarna som kommer att ta i. Nej, det skiter sig direkt. Det blir inget av det där. På med 16 tums fälgar. Jag hämtar kudde lite. Kuk? Kudde! Kuk! Jag hämtar kuk. Lisa kudde, sa jag. 4% av dem sjuka. MX5 barnhem. Och så har vi stulit en liten människa i bakluckan också. Nej, det skiter sig. Det skiter sig. Sätt dem här för det här. Grymt.
Tömda bälgar nu då. Måste vi putta den här ur inne nu? Sakta, sakta, sakta. Gör det spännande, hoppa. Är det tömda bälgar nu? Nej! En och tio. Hundra skottat så mycket. Ner med arslen för fan. Välkommen till Gatorbil 2024. Det regnar som fan. Vad har regnat som fan? Tack för mig, det var min lilla det var mitt lilla inslag. Och just det, glöm inte att följa mig på min fotoinsta. Där kommer jag lägga upp massa bilder. In och kika, Henke får skriva det här någonstans. Där är links, jag kollar i den här viewfinder hela tiden. Men där, i Nita ska jag titta. Och se om Henke ens tar med det här. Tack för mig, hejdå! Glöm inte att följa Henke, han är bäst. Älskar dig! Här har varit många BMWs här hörni. Sätt ihop händerna för våra topp 16 förare. Vi kommer se en supertight final här på Gatorbil Rift Battle. Vad gör du reklam för? Ingen aning. Vad ska jag föra? Fyra norska och en ifrån Norge. Abbe, kör du inte din egna bil? Aldrig. Varför det? Va? Jag har fullt uppmannat. Fullt uppmannat. Funkar den nu då? Och snoken! Nej. Vill du sitta här? Du kan få en sån att torka. Hej! Det är ändå lite folk på den här läktaren nu. Ja, det ser ut som de har klätt på sig. Jag är lite avundsjuk på din zoom nu, snoken. 20 gånger! Ja, vad säger vi här då, Mikael? Jag tycker det är så bra, vet jag. Ja, än så länge så har de väl en fin linje båda två. Och ut efter förutsättningarna. Lite grundvinkel på oven där, självklart. Korrigering från Andreas där i initieringen. Ja, det tycker jag ser stabilt ut. Det går inte så fort. Andreas Johansson! Fan, vi hade fel, snyggen. Ja, men alltså, vi ser ju inte hela... Nej. Första vidare till nästa är alltså Andreas Johansson. Han kan ju snurra i första kurvan. Då kommer bilarna här över krönet. Jag har inte fått någon känsla för rivars alltså. Det är så hårt. Oj, Det var brett. Missinitering där för Robin, men han dyker tätt till på Rickard efter. Vi verkar ha en helt okej vinkel på Ivar Kjöpan. Ja, det går lite väl långt ut där. Nästa repa. Rickard Ivars som vinner den här tävlingen. Kommer Elias på mycket vinkel. Han
kommer lite långt ut där på lite liknande som Sockerickar hade tidigare. De är där, det är inget platser där. Filip Josefsson tar hem den! Rejäl initiering av Rickard där, men, eller av Joakim där. Ja, där körde. Snurr helt enkelt. Ja. Liten överladdning kändes det som. Ja. Han ja, får... Fick även åka vidare ensam. Ja, han får en liten träningsrunda här. Bättre initiering för båda två denna gången. Oj då. Men bra showen då för oss som tittar på. Oj, oj. Jag såg en sån. Ja. Oj, oj, oj. Det här blir inte skitbra för Tony. Tycker Jims är väldigt stabilt här. Ja. Det går brett. Oj. Åh, där gick det inte så brett. Nej, där fick han en rejäl korrigering, men lyckas fortsätta hålla lite fart, men det är frågan hur bedömarna ser på det. Ja, de lägger bra med klippen på i alla fall, tycker jag. Ja, det är skönt ju. Med Jim Olofsson! Det får lite rött tufft där faktiskt. Ja, nu ser vi att det börjar torka upp. Det tråkiga är nästan det jobbiga för dem är att det fortfarande är skugga på den där delen av banan. Ja, där är det ju blött och halt. Ja. Men jag tycker de kör väldigt bra båda två här. Det går lite fortare med faktiskt. Ja, man såg direkt där. Olle Bette var tajt på Luke direkt. Och sen kommer de in i den lilla blöta partiet och blir det lite avstånd. Ja, där kom Luke lite långt ut då. Ole Petter Vatten! Så, ni fick se topp 16 i alla fall på driftbaten. Men vi är ihop nu, för det är så jävla kallt när man sitter där nere i... Längst ner i kurvan så är det ju liksom skugga där nere typ. Det är skitkallt där nere, så vi ska gå och värma oss nu. Sen blir det någon sån här burnout show 19.00. Och innan dess så blir det sån här cruising på banan. Så då tänkte jag att jag ska försöka hitta en bil och åka med så att jag kan filma lite. Och sen ska Denise också filma längs med banan. Så det blir grymt. Upp. Vad är det jag ser? Vad är det jag ser? Du var inte med det här i år. Jo. Ja. Jag hade ett val om jag ville vara med eller inte. Jaha. Och då tog du med? Nej. Nej. Ja, vi har han på bar i alla fall. Privat bruk. Privat. Okej då. Nu ska vi åka cruising på banan. Och denna gången så åker vi med denna Badborn. Vi ska sitta här bak och så ska vi filma. Och så står Denise kommer att stå ute på banan med och filma. Jag åker med dig då, Fredrik. Ja, du är så välkommen. Är det bra, så. Du har verkligen vicklat så. Ja, det är fy fan. Vi kan inte ha det bättre än så här. Ja. Kolla vad mysigt. Här ska du sitta i kylen. Fast det är lite varmare här. Lite varmare än ute. Ska vi börja linea upp nu då? Det är lika bra. Ja, jag tror det. Får vi bra platser. Kan spela lite. Oh. Var det fejlar jag? Så. Tackar. Du får ju börja köra beställningar på sådana här medåkningar. Kanske. Folk kanske ska åka lite så när de har gift sig eller sånt. Det är perfekt ju. Ja, man gillar Transformers. Ja, eller hur? Det är nästa grej nu. Efter det här kommer vi filma burnouten. Och sen blir det inte mer för oss ikväll. Det är så jävla kallt, så vi måste åka hem och få lite värme så att vi är redo imorgon igen. Blinded, raise the lights, baby, come.
Är det 13? Nej. Ingen jävla ord, det är Simons skit väl. Ja. Han som inte är här. Nu är det tre som filmar han. Ja. Vi filmar varann. Ja, en dame. Ja. Vilken åtur det var. Tack för åktaren. Det var så lite så. Är det Fredrik Airline eller vad? Ja. Det är bara att boka mig. Ja, det tycker jag. Vi får göra det. Ja. Finns nere i beskrivningen. Ja, det var. Ja, det gick ju bra. Nu ska vi filma Burnout. Mm. Det blir spännande också. Ska du vara med eller? Med den här bilen? Alla finter. Det vill vi se. Tack så mycket. Lite svårt, men utmaningen är bra. Ja.
jävla. Har du eket där borta? Det var det största jublet än så länge. Jävla få Sierra ska man ha. Då vaknar de. Ja. Inte göra någon? Ja. Ja. Men då känns det som att vi är färdiga för idag då. Ja. Det blir inget after track hörni. Vi är för kalla, vi är för trötta. Vi är för gamla. Jag är för gammal. Ja. Nej, vi ses imorgon. Imorgon filmar vi bajsladden. Brajsladden. Fan vad pimpigt då! Underglow på skorna. Fan vad gett. Det var fan alltså, du har ju grymmaste monton. Eller ja, monton eller vad man ska kalla. Det ser ju jävligt kul ut. Du skulle vinna ju. Skitkalla fingrar, det är skitsvårt. Vi skyller på det. God morgon. God morgon. Det är söndag. Japp. Pigga, vakna. Nej. Ja, hyfsat. Ja, jag är fan inte pigg eller vaken.
Nu har jag solen rätt i ansiktet. Ja, men det ser bra ut. Fint. Ja. Det blir fin lyster så i ansiktet. Ja. Det är smink, vet du. Okej, men det är solen också. Mm. Nej, för fan. Kylan tog du på mig igår. Jag känner av dig idag. Jag klarar inte av kyla. Min kropp mår inte bra dagen efter. Nej. Idag ska vi faktiskt passa på att dela ut lite presenter med. Vi brukar göra det. Det är lite... Alla. Vad ser man? Va? Tomten kom tidigt i år. Ja, precis. Denise har faktiskt fixat en... faktiskt Denise som har fixat denna till Micke. F40-Micke. En gammal sån här Shell Hot Wheels som släpptes för jättemånga år sedan. Så den är ganska gammal. Svår att få tag på faktiskt. Men jag tänkte Micke, han får ju ha den. Så, är han här? Nej, jag tror inte det faktiskt. Då passar vi på. Då passar vi på. Lägg den på vindrutet, Håkan. Ja. Varsågod, god jul! Varsågod, Micke! Det är klart att du och MTV ska ha lite presenter. En Super, Super MK5. Yep. Yes. Hot Wheels. Japp. Yep. Och de är inte här heller? Nej. Varsågod och god jul! Och nu har vi två stycken kvar. De tar jag. Japp. Yep. Super. MK4 och Lambo. Lambo Gallardo. Nu ska vi fixa något roligt till Arn, tänkte jag. Alltså, vi har försökt leta fram de bilarna jag hade i lager. Som, man vill ju ge bort någon bil där det faktiskt är en bil som personen kör eller äger. Så vi har försökt hitta dem som jag hade hemma liksom. Så MK4 Supra från Muscle Machine. Lite breddad och lite sånt. Den är faktiskt rätt fet. In och kolla Rose Wheels om ni inte har gjort det. Så... Se då. Tjena. Du ska få en liten present av oss. Lambo. You're welcome. När man är på gatorbil så måste man passa på att mecka lite. Men jag sa ju innan att, eller ni som har sett mina förra filmer har ju sett att jag har problem med den här jävla kuben. Så den har fått ny solenoid och ny mappsensor. Så tänkte vi passa på att testa nu. Så kommer ni få se det i en annan film om det funkar eller inte. Så vi testar någon. We'll be right back.
Henke fick med det där. Den såg riktigt coolt ut. Hoppas ni såg kryssat mycket, men... Gatorbil, årets sista, 2024. Japp. Nu var det slut på bilträffar för vår del. Nu blir det inte fler bilträffar från oss. Nej. Tror jag inte i alla fall. Kommentera om ni har några fler träffar att åka på. Eller om, ja, vad händer för er framöver. Nu vill jag ju veta vad ni vill se på kanalen nu framöver, nu när det är höst och vinter och grejer. Har ni någonting som ni vill att jag ska filma? Ni kan ha något fett projekt hemma i garagen. Då vill jag att ni hör av er i så fall. Så kommer vi göra något riktigt bra, tänker jag. Ja, hoppas ni gillar filmen. Glöm inte prenumerera, kommentera, gilla måste ni göra också. Mm. Så, nu tar vi semester. Nu tar vi lite semester. Bilträffsemester i alla fall. Ja, vi ses i nästa film. Ha det gött eller? Ha det gött eller? Som vi själva är också som människor. Mm, man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får du. Faktiskt. Vara.